Strömstyrkan utför elinstallationer åt både företag och privatpersoner. Vi erbjuder även service av vitvaror, installationer och service av värmepumpar, larm, tele, datainstallationer samt PLC-programmering och automation. Vi har polistillstånd för larminstallationer och Swedac-akkreditering för trycksättning. Vårt lager av elmaterial och reservdelar är omfattande. Och vi har stor erfarenhet av arbete i sågverks- och lantbruksmiljö. Välkommen att kontakta Strömstyrkan.